Exakt, och nu är det dags igen. Här är vi som i år firar 35 på skala. Nytt och fräst, vi har renoverat och fått allt förtjänst. Kanske tycker ni att vårt allt förtjänst som att det höjer hela förväntningen på skala. Gör som Sofie, lägger i bandet och var längst förbi. Vi har väntat hela året på en ny revy. Har vi också sagt tack till en veteran på skala. Stuvat om en män i vänner allt eftersom. Är du rädd att vi kanske glömde ven? Kan du sitta lugnt, titta upp mot scen på skala. Vi har koll, blicka bak som snart har blivit våran roll. Vi har väntat hela året på en ny revy. Vi har hälsat värmland på det bästa ifrån skala. Så du väntar vasken för mig så tar de lätta på korken. Ja, trist. Det finns ingen dans.
på rosor att vara mejeriprodukt numera. Förr var det så mycket bättre. Vi kom direkt ur kon, hem till människor och de drack oss med glädje. Men nu, nu ska det vara 1000 varianter. Det ska vara vanlig lätt, mellan, light, laktosfri eller smaksatt. Och så ska de hälla i en massa bakterier i oss också så vi blir som den yoghurt. Men det räcker inte med det. Nej, nej, nej. Det ska vara gräddfil, kaffe, sälja, keso och kvarg också. Sånt där jävla kvarg också. Nu får man ju vara glad om det går en dag utan att man ska mixa sina vedervärd i grönsaksmovie. Och så låter de mig stå här tills jag blir sur. Skit över det! Fattas bara att det kommer en sån där lokalproducerad som de här är så hemskt förtjusta i också. Vad tjänar du? Hej! Strunt i henne, hon har blivit sur. Nej, vad turligt! Brukar jag aldrig henne bli, ja. Ja, just en lokalproducerad variant och vi är hemskt populära. Vi har slut på dräkten. Har slut på dräkten! Aj, aj! Vad händer? Jag skar mig. Gud, vad turligt! Jag tror om du har tur så kanske vi är bakom med det. Ja, doktor! Sluta mina dagar som en surdegslimpa när man inte kunnat bli ett glas och boj. Skit över det! Ha? Ingen som vill ha en rolig historia? Jo! Nej! Nej, jag drar den då. Ja. Har ni hört den om målaren som målar väggen med mjölk? Nej. Det var vitsen. Hej! Hej! Ja, yoghurt. Den krämiga produkten som finns i flera smaker, men jag trivs bäst naturell. Bevara mig. Ja, men man kan äta mig direkt som jag är. Eller varför inte varvas med en frestande müsli? Men ingenting går upp mot en sensuell, fruktig smoothie. Smoothie. Men hej du. Hej. Men du är långfyr, ser jag. Ja. Ja, men då är ju vi släkt. Vitsen! Vitsen! Ja! Ja! Det var roligt! Jag tar inte en enda gång. Ja. Varför dricker norrmännen upp mjölken direkt i butiken? Den står ju öppnas här på paketet. Ja! Om du fortsätter så där. Nej, inte med mig. Det är inte lätt det här. Hanni, Hanni! Sådana blir laktosintolerant. Nej. Ja, men vänta, vänta. Jag tror jag har en lösning. Jag har en jättebra idé. Ta en apelsin, vi pressar den ska du se. Och ljusen blir så fin. Och sen så tar vi vår mjölk. Så ta nu en apelsin och blanda ner lite mjölk och skaka lite, skaka lite. Sen en på din fyra, ja man kan lätt styra hur mycket kolsyra man täcker av fyra, men man får avstyra och det blir magsyra. Kolla! Kosting och singo. Vi säljer, vi väljer. Och säljer kosting och singo. Vi dricker kosting och singo.
Sverigedebatt, vi ska diskutera det om organisationen inom den svenska polisen. Och med mig här i afton så har jag rikspolischef Dan Eliasson, kriminologiprofessor Leif G.W. Persson och författarinnan Camilla Läckberg samt mig Elisabeth Höglund. Välkomna. Till att börja med då, Dan, hur skulle du vilja bemöta den här kritiken som du har fått av dina medarbetare om att omorganisationen faktiskt skulle vara en katastrof? Ja, nu måste ju faktiskt allting få ta tid, och i väntan på just tid så har vi faktiskt designat ett litet armband där det står hashtag varför gör det ont när knoppar brister. Men det var ju väldigt poetiskt. Vad säger du om detta, Leif? Ja, lite svårt att se hur de ska ro det här i land, va? Med eller utan fan i båten, liksom. Camilla, har du någon kommentar? Ja, alltså enligt mina efterforskningar så behöver man ju bara förstärka den lokala polisen i Fjällbacka. För det är ju ändå där i princip 100% av all brottslighet finns. Mm. Men det är väl ändå bara i dina böcker, Camilla? Ja, men de är ju så verklighetstrogna. Så att de är ju sanning för mig. Och så Simon då, förstås. Varför har vi en författarinna här egentligen? Väldigt märkligt. Leif? Ja, hon är söt men hon är tyst i alla fall. Mm. Kanske du ska ta vara lite snäll, annars får vi skicka dig på sån här jämställdhetsutbildning. Någon replik då? Ja, jag tycker ju väldigt mycket om Camillas böcker. Så därför ska vi givetvis omorganisera polisen i Fjällbacka. Och så har vi dessutom designat ett litet armband där det står hashtag Fjällbacka snällbacka. Leif, har du någon kommentar till detta? Jag skulle vilja påstå det som att låta grisen vakna skafferiet, va? Ja, det är glasklart som vanligt. Ja. Vad tror du blir resultatet av den här omorganisationen då? Jag tror att rikspolischefen skulle få svårt att organisera en drängfylla inne på Spendruts bryggeri, va? Dan. Ja, nu vet vi att alkohol är ju inte svaret. Så därför har vi faktiskt designat ett litet armband. Där det står hashtag hela går åt helvete. Så ditt svar på allt är att dela ut såna här armband? Nej, nej, inte alls. Nej. Därför har jag faktiskt designat ett litet armband. Där det står hashtag hellre fort och fel än inte alls. Kraftfullt där. Men du, vad skulle du vilja säga till någon som nu då ifrågasätter och kritiserar dig för att du inte har någon som helst polisbakgrund? Ja, jag kom ju inte in på polisutbildningen med de intelligenskraven som rådde vid tidpunkten. Men nu kanske det borde gå vägen. Jag kanske borde skaffa mig en polisbakgrund. Eller i alla fall designa ett litet armband. Nej, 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 stopp, stopp. Om det är något armband som ska designas så är det jag som ska göra. Då ska det stå hashtag gör om, gör rätt. God afton. Gubbar! Men vi går passa bollen! Men vi går så inte still! Hej! Hej, Hugo! Hej! Hallå? Det är Alexander! Du sitter! Ja, du kan inte stå bakom backen! Dumme fan! Bra, Hampus! Vi går! Så är det håll det här åt ikväll? Får Hampus vara med idag igen? Nej! Sträcka, gubben! Gör som pappa säger nu, Hampus, och sträcka! Kom igen! Jan! Nej! Bra, Jan! Passa på, Jan! Nej! Jan, vad kör vi in? Bra, Jan! Han skjut! Det var inte vi, Jan! Skjut! Se bort, inte lia, messa bakom
Ta med den jävla Hugo så går vi hem på balletten.